sig, varför går man och klagar att livet är kort? Låt oss se till att dess dagar ej må slösas bort. Jag skänk aldrig din kärlek åt vilken som helst. Nej, ge den åt mig, den röda rosen du bär vid din bar. Jag ber dig, ge den åt mig. Du har en mystisk betagande charm. Och när vi mötas vi två på promenaden, skänk ej din blick åt den som mig vill ha den. Nej, ge den åt mig. Ty än har ingen behövt den så väl som jag. På Göta Lejonen i Rolfs rytmiska revy som inkluderar Karl Gerhard, Ernst Rolf och Alex Heis orkester med dessa förtjusande vackra flickor. Hjärtligt välkomna!